Jan Björklund, du har precis deltagit i ett samtal här i Pingstkyrkan i Uppsala. Hur kändes det att vara här? Det var ett väldigt trevligt samtal och det kretsade ju kring värderingar och ideologi och det gillar ju jag, för att ofta så blir intervjuer eller debatter i en valrörelse, de blir mycket mer tekniska. Ska man höja någon skattesats, någon procent eller inte? Men det här handlar om de grundläggande idéerna och det tror jag vi behöver prata mer om. Biarna, alltså 16-åringarna förra året, som var underkända i grundskolan. 17,5%, det har aldrig varit så många förr. Det brände ju till lite grann här när vi kom in på skolfrågor, som ju är din hjärtefråga. Och det pratades en hel del då om religiösa friskolor. Och du är ju för att man ska stoppa nyetableringar av religiösa eller konfessionella, kanske man ska säga, friskolor. Varför är det så viktigt? Ja, därför att det som växer nu är ju muslimska friskolor i våra förorter, och det problemet med dem är att de vänder sig till elever som kommer till Sverige som ju redan är uppvuxen med värderingar i sitt hemland som ligger långt ifrån de värderingar vi har här, till exempel synen på kvinnor och jämställdhet och så vidare. Och då kommer man hit, de här barnen, de behöver mest av allt bli integrerade, och istället så sätts många av dem i en friskola där man försöker vidmakthålla de värderingar som man hade i hemlandet. Och det är farligt på sikt i de här förorterna där det sker. Du fick några frågor som handlar om de frisinnade, som de kallades då i Folkpartiet. Mm. En gång i tiden så var ju Folkpartiet de frikyrkligas val nummer ett, kan man säga. Så är det inte riktigt längre. Jag har släktingar långt bak i tiden som var folkpartister, därför att det var man när man var frikyrklig. Hur ska du vinna tillbaka de frikyrkliga? Ja, det har ju delvis att göra med att Sverige överhuvudtaget är mindre kyrkligt idag. Så det är klart att den kyrkliga tillhörigheten betydde otroligt mycket mer förr i tiden. Högern var statskyrkans parti, kanske bondeförbundet också. Och Folkpartiet var många frikyrkliga som anslöt sig till, därför att det var ett sätt att distansera sig från statskyrkan. Folkpartiet stod för religionsfrihet och så. Det är klart att den typen av konfliktlinjer finns inte riktigt idag, och Sverige är mindre kyrkligt. Men det sociala engagemang som vårt parti står för, det är ju det som fortfarande engagerar väldigt många personer som också är kyrkligt engagerade. Så att men idag finns det fler partier att välja på, men många i vårt parti är ju också frikyrkligt engagerade idag. Mm. Tror du att du kan hitta något sätt att tilltala dem under valet, de här frikyrkliga? Fast min erfarenhet är att det är inte så att personer som är medlem i en frikyrka är intresserade av helt andra frågor än vad alla andra människor är intresserade av, utan det är ungefär samma frågor. Även den som är med i en frikyrka är intresserad av att ordning och reda i klassrummen och är intresserad av att vara en integration som fungerar, och många är positiva till att Sverige ska vara en del av det internationella samhället och en del av EU och europeiskt samarbetet och allting. Så att min erfarenhet är att personer som är medlemmar i en frikyrka, och det är en stor del av min släkt är och har varit det också, är intresserade av samma frågor som alla andra.